Så, då välkommen Lina tillbaka. Du ska berätta om en annan sak som ni har jobbat med på Västernorrlands museum. Ska du köra en PowerPoint eller blir det bara prat? Ja, jag ska ha en PowerPoint. Yes, då delar du för dig och välkommen. Skärmen är din. Syns. Den syns jättebra. Det ser perfekt ut i rutan. Toppen. Ja, men då så. Jo, det var så här att en morgon i december när jag promenerade till jobbet så gick jag och tänkte på att när jag kom hem då skulle jag nog faktiskt spela Sims. Men så landade min blick på ett av Friluftsmuseets fina hus och där föddes en idé. Det finns ju faktiskt fler än jag som tycker att det är kul att spela Sims. Och det måste man ju kunna använda sig av i museets programverksamhet. Och idén det blev helt enkelt att man skulle bygga museets hus i Sims 4. Sagt och gjort, lagom till sportlovet, där det då sportlovet förra året, lanserade vi vår första av hittills två Sims-tävlingar. Sims 1 kom ut för ungefär 24 år sedan. Och sedan dess så har ett stort community bildats kring spelet. Det finns både IRL på Facebook och Discord och även på Twitch och YouTube där folk dagligen streamar sina spel. Där de bygger och spelar och inreder och så vidare. Och Sims är verkligen ett spel som har lika många spelare som sätt att spela. Och det finns numera både till dator, till tv-spelskonsoler och som en mobilvariant också. Men den vi har använt oss av det är dator och tv-spelskonsol. Spelet är numera gratis sedan några år tillbaka i sin grundversion. Och det var lite det som vi kände att det här att det gjorde att vi faktiskt kunde ha det som en programaktivitet. Sen ska man ha liksom extra innehåll, expansionspaket och så vidare, då kostar det pengar, men det är inget krav från våran sida överhuvudtaget. Men det går till på det här huset, på det här sättet. I den första tävlingen så fick man välja på fyra olika hus att välja på. Prästgården, kyrkan, vulkanska huset och ryssstugan. På bilden här så ser vi kyrkan. Så vi la ut bilder, information om husen, och deras historia, ritningar om det fanns och 360-bilder inifrån husen på vår hemsida. Och där fick man då botanisera och hitta det hus man helst ville bygga. Och kolla liksom på det husets historia. När man bygger i Sims så kommer det aldrig bli liksom en exakt kopia från verkligheten. För att det går helt enkelt inte att göra. Det blir fel skala. Det finns inte exakt det man vill ha. Så att det kommer aldrig bli exakt som på riktigt. Men målet med det här är inte heller att göra en exakt digital kopia, utan sånt finns det andra verktyg till. Utan målet är att deltagarna får förståelse för ämnet, i det här fallet då historiska hus. Så i vår uppdragsbeskrivning så skrev vi också att vi vill att de, när de skickar in sina bidrag, skriver hur de tänkte kring husen. Vi tänkte då kring liksom hur de relaterar sitt bygge till den historiska förlagan. Och det var flera som gjorde. Det var några som missförstod det lite och skickade in andra visserligen intressanta tankar om hur de hade byggt. Men det ändrade vi sen till andra gången, så det gick bra. Det var helt frivilligt att inreda huset, men det gav inga pluspoäng om man gjorde det. Och sen så valde vi också att lotta fram vinnarna. Så att vi hade ingen kommitté som valde en vinnare, utan vi lottade. För att det blir liksom krångligt, och annars behöver man typ ha olika klasser och sådär. För att jämföra en person som har spelat Sims i 20 år versus en som har spelat i 20 dagar är liksom inte riktigt fair. Och dessutom har man väldigt mycket extra material till sitt spel. Eller bara grundspelet, blir det också skillnad i liksom hur, vad man kan göra och på vilket sätt. Så för att inte premiera någon som liksom inte hade råd eller inte spelat länge, så valde vi att helt enkelt bara lotta fram vinnarna.
Till pris så fick man då en valfri expansionspaket till sitt spel eller ett presentkort i museibutiken. Uppfattningen är dock att priset inte är det som motiverar, utan det är faktiskt spelglädjen och utmaningen, att få liksom en utmaning som man tycker är rolig. Vi har också frågat några som är intresserade av att vara med, både som var med och inte som var med, och de säger det, att jag hade nog varit med oavsett om det fanns chans att få en pris eller inte. Sen efter att tävlingen var slut så presenterade vi alla bidrag på vår hemsida och våra sociala medier. Och då också vem som hade vunnit. Det var fritt fram att använda allt material som man kan tänkas ha i sitt spel. Även så kallat CC eller custom content som är föremål eller tapeter eller så vidare. Som har skapats av olika spelare och inte av spelutvecklaren. Så här ser vi 4 stycken olika versioner av Vulkanska huset som har stått i centrala Härnösand med butiker på nedervåningen. Det syns tydligt att det är ett och samma hus, alla de här. Men de har ju alla fått helt olika touch. När man sedan skickar in sitt bidrag så laddar man också upp sitt bygge på galleriet i Sims med en hashtag. Så att alla deltagare kan kolla på varandras hus. Och man kan också ladda ner husen och placera dem i sitt eget spel. Och här har vi då prästgården som på museet står bakom kyrkan och där museets grundare med fru bodde ända fram till 1970-talet. Huset uppe till höger har en veranda som de andra inte har, och det är för att byggaren valde att lägga till den veranda som huset hade innan den flyttades till museet. Medan den nere till vänster har fått en ramp som har byggts på senare år för tillgänglighetens skull här på museet. De har också lagt ganska mycket arbete på trädgården runt omkring. Och det är helt i linje med det verkliga huset. Trädgården var också väldigt viktig för Vendela som bodde där. Den första tävlingen den hade vi igång i 2 veckor. Men vi insåg att vi hade lika gärna kunnat ha längre. Så den andra tävlingen körde vi i 1 månad. Så att man sett spelarna verkligen har tid att sitta och bygga. För det tar ju ändå liksom, några timmar. Så ska man ju ha tid att göra det där på en måndag, kanske inte alltid går, så måste man en helg och så är man borta någon helg. Så att det var liksom ingen nackdel. Däremot så måste man påminna då, gärna i sociala medier och sådär, så att de inte glömmer, för det är också folk som har sagt det, att de hade tänkt att vara med men sen så glömde de bort det och missade deadlinen. Annars har väl vår största utmaning varit att nå ut ordentligt. Vi har haft ungefär 10 deltagare per tävling. Det är superdåligt, men det är också inte superbra. Flera har också skickat in flera bidrag, vilket visar ju på ett stort engagemang kring de som faktiskt har varit med. Vi har också delat, alltså för att komma ut så har vi delat den här tävlingen på vår hemsida, på sociala medier och i programblad. Men ett vinnande koncept har också varit att sprida det i specifika Sims 4-grupper på Facebook. Det finns en hel del sådana. Och där är ju folk redan väldigt investerade och hoppar gärna på sådana här saker. Den grupp som vi har haft störst lycka med är nog gruppen 20-45-åringar. Men den yngsta har varit runt 11 år. Så det är en ganska intressant blandning som kanske inte ofta deltar tillsammans i våra andra program. Men spelet lockar personer i olika åldrar. Det är också en ganska stor geografisk spridning. Så från ungefär Härnösand och sen hela vägen ner till Skåne har vi haft deltagare från. Jag tror att om vi får jobba vidare med det här och utveckla det så kommer vi kunna nå ännu fler deltagare nästa gång. Och planen är att köra det här igen i höst i samband med höstlovet. I år har vi också haft speldagar med VR, datorspel, brädspel så där på loven, bland annat då med Sims. Så det är också ett sätt att förhoppningsvis få in flera som vill vara med. En sak som jag inte tänkte på som har spelat Sims i typ 20 år, det är att det är ganska svårt. Alltså. Det finns en inlärningskurva. Och barn idag har ärligt talat ganska lite datorvana i min erfarenhet. Det har jag också märkt när jag varit i skolan alltså, och träffat barn i olika sammanhang.
För att många har plattor i skolan, de använder plattor hemma eller kanske tv-spel. Men just att sitta vid datorn är liksom inte riktigt samma sak som jag kommer ihåg att jag gjorde när jag var kanske 10. Och det blir såklart en barriär när det kommer till att, liksom, att lära sig att spela Sims. Vi hade under den första upplagan så hade vi också att man kunde komma till museet och vi hade några datorer med Sims så man kunde sitta där och spela och lämna in. Det var inte så många som kom, men de som kom var också så här, de barnen och ungdomarna ville nästan hellre bara, de laddade ner mobilspelet och det funkar inte riktigt samma, på samma sätt som datorspelet, så att de tyckte att det var mycket lättare. Och en av de här barnen som var på ett sån här speldag nu på påsklovet, hon sa till mig att jag har aldrig använt en mus förut, så att jag använder den här pekplattan istället. Och jag tycker att det verkar jättejobbigt, för att om man, speciellt om man spelar spel och håller på mycket med datorn så är det liksom, det känns mycket enklare med en mus. Det kräver relativt lite resurser att driva den här tävlingen. Första gången tog det såklart mest tid när man ska få ihop regler och hur det ska funka och så vidare. Men när det nu finns och vi har reviderat det en gång redan så går det ju fortare och fortare. Det som alltid kommer ta tid, som man alltid måste göra, det är ju att skriva texter och hitta bilder och så vidare till hus eller personer eller vad det nu är man ska jobba med och lägga upp det på hemsidan och så. Men under själva tävlingen så är det rätt lite att göra. Det som man behöver göra är att hålla koll på Discord och på mejlen. Så vi har haft en Discord där man kan gå med och dela med sig av det som man har byggt. Och man kan ställa frågor och sådär. Vi hade också i den första tävlingen så erbjöd vi att de fick ställa frågor till byggnadsantikvarierna på museet. Det användes inte jättemycket, men det fanns där för dem. Så, vi har haft den här tävlingen i 2 omgångar. Så i den andra omgången så skulle man inte bygga ett hus, utan då skulle man inreda ett rum eller ett helt hus åt en historisk person från Västnorrland. Vi valde personer från den tidsperiod som vår nya basutställning handlar om, som öppnar nu i maj. Och det är alltså 1700-talet fram till idag. Som ett led i att uppmärksamma arbetet med utställningen. Så de man kunde välja på då var Norrlands första läkare Nils Gissler, träsnidaren Snickar D och låtskrivaren Kai Gullmar, som alla är personer som är med i utställningen. Det var ingen större skillnad på antal deltagare mellan de olika tävlingarna, men vi hade delvis olika deltagare. Så det är kanske inte så konstigt för man tycker att olika saker är roligt. En del tycker att det är jätteroligt att bygga, andra tycker att det är roligare att inreda. Men det finns ju då en poäng med att ha olika teman på de här tävlingarna. Kai Gullmar var nog den som var mest populär bland tävlingarna i, eller bland deltagarna i tävling nummer 2. Så här är några av rummen som är skapade åt henne. Det är också en tidsperiod som kanske är enklast att iscensätta i Sims. Egentligen hade man kunnat välja på stora delar av 1900-talet åt henne. Det är också något som deltagarna tog upp som motivering till varför de valde just henne. Att det funkar väldigt bra i Sims, för att det finns saker som liksom är i den stilen. Snickar deras hem var nog lite svårare, men deltagarna visar ändå på stor kreativitet med ganska olika bidrag. Men man kan ändå se likheter emellan dem. Och det är svårt att bygga ett timmerhus från 1800-talets norrländska skogar i Sims. Så att, då blir det som inte precis som det var, men det kan vara helt okej ändå. Och bidragen visar att de verkligen har tänkt till när de har skapat dem. Tänk till har även de som valde Nils Gissler gjort. En av deltagarna skickade med en inspirationsbild som han använt. En målning av Carl Aspelin som visserligen levde senare än Gissler. Men han har ändå gjort research utöver det som vi hade gett dem, vilket var väldigt intressant att se. Här ser man också att det är en ganska bra blandning av liksom det historiska och det moderna med delvis moderna sjukhussängar och sådär.
men lite mer historiska detaljer runt omkring. Det här är ryssstugan, ett av husen från den första tävlingen. Det sägs att det här huset ska ha varit det enda hus som klarade sig från att brännas ner under rysshärjningarna 1721. Det visar sig dock att det har stämmer nog inte, men så är i alla fall, så sägs det. Sims handlar ju väldigt mycket om kreativitet och storytelling. Och genom att förse deltagarna med information om de här personerna och deras historia, så ger vi dem också verktygen att på ett aktivt sätt lära sig om vår historia och på samma gång också dela med sig av sin nyförvärvade kunskap till andra. En del deltagare delade helt på eget bevåg sina byggen i grupper på Facebook till exempel, och spred på det sättet informationen vidare. Att spela spel i sig skulle man också kunna säga är ett kulturarv. Och deltagarna blir liksom då dubbelt aktivt medskapare av kulturarvet. För de får både ta till sig intryck av historien och göra avtryck i sitt sammanhang på ett sätt som de själva tycker om. Deltagarna visar tydligt också att de har tagit till sig av historien och reflekterat kring den. Ett sådant exempel är en deltagare som skrev att hen byggde och inredde ryssstugan som om en tvätterska hade bott där. Och det är precis det som historien säger. Det var att det var en tvätterska som bodde där under en period. Och med det så tänkte jag att jag tackar för att ni lyssnat på mig. Toppen. Tack Lina. Spännande. Jag måste ju börja med att kommentera att vi skrattade lite grann här, några av oss äldre här i studion, över din, när du sa att barn idag är ovana vid datorer. Och när jag gick i skolan, då hade jag minsann dator. Då tittade vi på varandra och sa, dator? Det hade minsann inte vi. Så det, tack för den känslan om ålder. Ja. Varsågod. Vi har en fråga från chatten, så vi kör igång med den på en gång tycker jag. Och som alla har kommenterat under dagen, så är det spännande och kul det här vi gör idag. Och hur tänker du kring att använda spelet i en skolmiljö eller i er pedagogiska verksamhet riktad mot skolklasser? Det hade varit väldigt intressant och det skulle vara väldigt kul att göra, men jag ser att det finns vissa problem som man måste överkomma först. Först och främst måste eleverna ha datorer där man faktiskt kan spela Sims, så de måste först ha en dator. Och sen får det inte vara liksom en Chromebook, vilket många har, för att det funkar inte på Chromebooks. Kommer man över det problemet, så tycker jag att det verkar som en rolig idé. Sen är det klart att det kanske tar lite tid för att man måste lära sig. Men det kanske man kan systematisera lite och liksom göra någon ordentlig genomgång av. Så att, ja, det vore intressant. Mm. Ja, det är det där med datorer och att det behövs. En fråga kring det du sa nu, det var att du kunde se att de hade gjort sin research, och det är en fråga som jag tänkte när jag tittade på er utlysning av tävlingen och så, det underlag som ni ger i texter och bild, och kan ni se att de tävlande verkligen använder allt bakgrundsmaterial, att de gör sin research så att säga? Ja. Det kan vi. Dels i liksom hur de har inrett och liksom i vilken typ av detaljrikedom de har. Men också när de skickar in, så ska de ju då skriver de om hur de har tänkt och sådär. Och där syns det också tydligt att de har tagit till sig av det som vi har gett dem. Och så. En följdfråga på det innan vi tar nästa chattfråga. Jag såg det att ni har länkar ju till bilder i Digitalt museum, och den kanske inte, men man går in och använder det också. Alltså, hur funkar Digitalt museum som kunskapsunderlag med bilder och så? Ja, men i det här fallet så var det då att det finns till de här personerna, så finns det en text om personen, och sen så finns det lite så här stiltips typ. Och sen länkar vi då ut till Digitalt museum där vi har samlingar av
möbler och så i den stilen. Så att man sen kan jämföra det med det som finns i spelet. Så, där, så att man får en ordentlig bild av vad det faktiskt är. För att om man bara säger rokoko eller så, så är det kanske inte alla som vet att det är exakt det här. Ja, kul att få se användande av Digitalt Museum på ett sånt här sätt. Vi har en fråga från chatten. Du pratade ju om resultaten, att ni drar vinnaren, lottar fram den. Presenteras resultaten på er webb också? Finns det annars tankar om det eller på något sätt fysiskt på plats i museet? Det är så fina arbeten som har gjorts. Vi presenterar alla bidrag på vår webb. Det gör vi. Vi har inte presenterat dem i museet. Det vore ju kul att göra. Ha på någon skärm någonstans. Ja, eller bilder kan man ju också ha i och för sig, skriva ut bilder och sådär. Har ni kunnat märka att det här också genererar besök till museet? Alltså i och med att vi har haft ganska stor geografisk spridning på deltagarna, så har det inte gett så mycket vad jag vet. Det har ju varit en del liksom från länet, men sen är det också, majoriteten är inte från länet, så att det blir ganska långt åka från Göteborg och hit till exempel. Så att, men det kanske inte heller måste vara det som är målet heller. Liksom. Och då tar jag en fråga som vi ställde till också till Uppåkra och när de jobbar med Minecraft. Hur kommer man snabbast och enklast igång? Vad har du för tips att ge till någon som vill köra det här liknande på sitt museum eller i sin verksamhet? Bekanta dig med Sims om man inte redan är bekant. Kolla på hur vi har gjort och vad man tycker är bra och inte bra. Och sen så är det egentligen bara att skriva ner vilka regler man behöver eller vill ha. Och skaffa information, lägga upp det och kör. Men om, som jag då, som inte har spelat Sims, då är det en tröskel att komma igång, för det tar ett tag att lära sig hur det fungerar. Ja, och det är liksom inte så här jättesvårt, men man måste ändå ägna några timmar åt att förstå hur det funkar och, liksom, och så, för att jag tror att det ska bli liksom riktigt roligt att bygga och sådär. Finns det någonting nu, du pratade om att ni ska fortsätta med det här och göra en ny tävling till hösten. Finns det någonting som ni vill förändra eller utveckla utifrån att det finns något som skulle kunna bli bättre? Jag tror att härnäst kommer vi nog gå tillbaka till att vi ska bygga och inte inreda i första hand. Men det är också för att vi har gjort inredning en gång, så som varierar oss lite. Men sen tycker jag att regler och sånt blev väldigt bra andra gången. Men att försöka vara ännu mer liksom på i att värva deltagare helt enkelt är nyckeln framåt. Ser du några utvecklingsmöjligheter att gå vidare? Nu har du gjort tävlingar. Men ska man kunna gå vidare och jobba med att till exempel sätta upp rollspel? Det finns ju mänskliga karaktärer också i Sims, så det finns ju en stor pedagogisk potential. Ja, i princip kan man ju göra vad man vill. Man skulle ju kunna göra, alltså man kan göra filmer i Sims också. Man kan filma sina simmar när de går runt och gör olika saker. Så det är klart att man skulle kunna göra. Man skulle också kunna göra kanske att man får skapa sin sim istället för att skapa ett hus till exempel. Skulle också kunna vara en väg framåt. Men det finns, alltså i Sims finns det verkligen oändliga möjligheter nästan. Coolt. Jag gillar det här också där du pratar att ni når målgrupper i åldrar. Grupper som ni kanske liksom, ja, som är väldigt spridda och också att det är spritt över landet geografiskt. Och det handlar väl lite grann då också om det du säger, att sprida det här ännu ytterligare för att få fler att använda det. Hur ska ni göra det på för sätt? Ja, jag tror att vi måste vara ännu mer aktiva på till exempel Facebook och sådana plattformar och verkligen söka upp personer och inte att de ska råka hitta museet liksom. För att
det är svårare. Så att jag tror att det... Mm. För det, och sen handlar det lite grann om åldersgränser för både, vad är det, 12 och 13 år som ligger för Sims också. Mm. Så har det varit någon begränsning, känner ni, att nå de som är yngre? Nej, alltså Sims har ju en PG-12-märkning, men det är ju liksom inte förbjudet för någon att spela som är under. Så det, vi har liksom skrivit, prata med en vuxen hemma liksom. Om ni får spela eller inte. Coolt. Vi har en kommentar här. Först en fråga, men jag ska ge en kommentar också. Det kring hur ni ska sprida det hela. Så är faktiskt det ett tips om att ni ska samarbeta med biblioteken. Tycker jag är en ypperlig idé. Men det får du som tips. Och här får du också en fråga. Är det färdiga moduler i Sims som används, eller har ni skapat några egna? Pärlspont till exempel, finns det i Sims eller är det ert bidrag? Nej, utan allt det som är använt i spelet är sånt som spelarna redan hade eller skaffade sig. Jag tror att pärlsponten är CC eller custom content som man då kan googla sig till och hitta. Jag tror inte att det finns i spelet. Men annars så har vi har liksom inte skapat något extra innehåll i spelet. Och det, vad jag förstod då, så är det så att ju närmare vi kommer vår egen tid, desto mer finns det att använda i Sims. Och ju längre bakåt vi går, desto svårare blir det. Ja. Finns det någon bakre gräns i tid? Eller skulle även för historien kunna gestaltas? Jag skulle nog säga att alltså, någonstans runt 1700-talet kanske är gränsen, för sen börjar det bli liksom väldigt abstrakt. Alltså, man får ha väldigt bra fantasi. Liksom. Man måste ha ganska mycket fantasi för 1700-talet också kanske. Men jag tror att för historien blir svårt. Det är då man får plocka in Minecraft istället. Precis. Och några arkeologer som kan gissa. Ja. Vad bra. Oskar, hade du några ytterligare frågor? Nej, inte för tillfället. Nej. Tusen tack Lina, jätteintressant. Och lycka till höstens tävling. Vi ska se om... datorer kan jag ju, men inte Sims. Men vi får se. Jag kanske ska testa och hänga på. Ja, du är välkommen. Du får applåder här av allihopa. Tusen tack för att du deltog. Tusen tack. Tack så mycket.